Tjena Skogsforum, nu har vi hamnat i en sprillans ny Ekolog 574E tillsammans med Emil här, som är testförare på Ekolog. Jajamän, tjena tjena. Och det som vi har suttit och pratat om här nu när Emil har dragit av ett lass på 15 ton är nya hytten. En stor grej med det här. Absolut, och det är väl den största nyheten med E-serien. Ur förarsynpunkt så är det en grym hytt. Vi har tagit fram ett riktigt, riktigt bra exemplar av den. Ja, och den har vuxit på bredden ser vi här, va? Bredden bak har ökat lite och rutorna har också ökat, så, vilket ger mig ljusinsläpp och får en härlig känsla inuti hytten. Ja. Enklare för passagerare som mig, ser ni här. Exakt. Sitter riktigt behagligt här bak. Sen så har ni nya sidofönster för att kunna se främre bogis här, va? Jajamän, de är jäkligt sköna att titta på när du sitter och lastar och vill bara slänga en snabb blick över axeln. Ja. Har du koll på vart du har hjulen när du är över. Jajamän, så. Och sen så hade vi, den här har du skotardator i. Jajamän, Ford Volym, Tasas program. Ja, och det är motsvarande, pratar vi om förut, Forester då? Exakt, exakt. För skördarna? Ja, precis. Ja. Vilket du registrerar vikten om du kör med våg på maskinen. Absolut. Och sen så hade vi maskinstyrningen här borta. Absolut. Nya Icon MD4 med touchskärm. Ja, jajamensan. Vilket vi har utvecklat lite mot för gamla Icon och fått en tydligare körmeny nu. Alla parametrar och det man verkligen behöver titta på under dagen. Absolut. Vill man gå in djupare så absolut som på gamla Icon så går det att gå in och kika. Ja, jajamensan. Och det föranleder oss till det som sitter längst fram här, som är också en stor nyhet med Volvo-motorn. Exakt. Nästa stora nyhet är som sagt motorn. Vilket också har gjort ett lyft. Många säger att E-serien på skördan har blivit lyft av motorn. Och vi tänker ta med det i skotan också. Ja, absolut. Just med att få en jämnare gång i motorn och en bättre grundstyrka. Ja. Vilket vi har hittat harmoniskt i en skogsmaskin. Ja, och det ser vi bilder på här i den här videon också. Och även ljud. Så kommer... kan ni vara med och lyssna på. Sen så funderar jag på, här hade ni ju variabelt lastutrymme. Exakt. Går det att köra det nu så vi kan se hur det fungerar? Vi kan väl pröva det i alla fall. Nej, men det är breddbart i bankarna och så har vi en vinge på grinden och du kan även köra upp och ner stakarna om du vill. Ja. Så grinden, precis som på de flesta andra maskiner, du kan köra upp och ner. Inga konstigheter. Stakarna går även att köra upp och ner. Precis som på de andra märkena. Yes. Breddningen, lite seg nu, lite kallhydraulik, men den går ut också. Ja. Absolut. Så du kan lätt förvandla det från en gallringsmaskin till en slutavverkningsmaskin. Ja, precis. Och här har vi även nu testat med, när vi har kört ett lass här så har vi även testat med våben som ni har i också. Precis. Den fungerar också bra. Vissa vill ha det och vissa vill inte ha det, just för att få en bättre registrering och slippa hålla på med papper och penna. Ja. Och varje kväll kan du skicka iväg virket utan att skriva ner någonting. Det är bara att skicka iväg beroende på vilket bolag man använder. Ja. Och sen så hade ni även ledbelysning i grinden nu också. Exakt. Det ser vi här också nu på videon, va? Yes, exakt, för att få bra belysning bakåt, särskilt när du backar in i skogen. Ja. Och går att sätta på, stänga av med en enkel knapptryckning på paletterna. Ja. Just för att lägger du virke ovanför så blir det lite som en spegelbild. Ja. Det är ett enkelt knapptryck och
Absolut. Och det hade ni även paneler här nere, va? Exakt. Sidobelysning. Jättebra i mitt tycke när man kör gallring och du har väldigt kvistig skog. Då är det lätt att de lamporna på hytten blir neddimmad. Ja. När du lyser uppifrån. Då får du lite mer under kvistvarven, får du belysning in i skogen. Ja. Vilket också är ett bra lyft. Jajamän.